Att trilla på hård is kan göra ont och i värsta fall bryts något. Så att det vi ska träna, det handlar om att skapa rörelseberedskap så att självförtroendet för att kunna klara av olika typer av isar stärks. Och det gör vi med lite olika övningar. Ja, ni gissar rätt. Det är grundpositionen här också som gäller. Grundpositionen är att du står i mitten av din rörelse. Och i mitten så kan du alltså kompensera både framåt och bakåt eller åt sidan. Men är du redan i ett ytterläge, då kan du inte kompensera mera. Så att grundpositionen är det som gäller. Ett bra sätt att minska rädslan för att trilla, det är ju att ha skydd. Knäskydd, hjälm, gärna armbågsskydd. Då gör det inte så ont att trilla och rädslan för att trilla minskar. Och har rädslan minskat, då trillar man inte lika mycket. Som en övning i att öka din rörelseberedskap på skridskor, så pröva att flytta dig åt sidan. Gör små översteg, sväng lite, sväng skarpt. Stanna, rör dig på skridskorna, så övar du upp din rörelseförmåga. Utmana dig lite och testa din balansen. Var går din gräns? Du behöver ju inte trilla, men testa och utmana dig själv. Så kommer du att uppleva att din trygghet också ökar. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.